Larsson som är snabbast upp med Forden. Före Linus Vass och sen har vi Anders Larsson på en tredjeplats och Carl-Joel Boden bakom på fjärde. I alla fall. Den gick ju varm i andra omgången. Claesson med Forden och bra påställe framme. Ska vi se om det är någon utav förarna som går in på alternativet. Det är ju Anders Larsson, även Carl-Joel Boden väljer att gå in på alternativspåret. Tappar ett antal meter till de två där framme. Claesson och Vass. Jag vill se om Linus är riktigt duktig som systersin och kan vara med 7 poäng i det här hitet. Sin lilla Mykra. Försvinner de utom synhåll där bakom klubbstugan. Så vi ser vem som är... Ja, det är fortfarande Claesson med Forden i ledningen. Med Linus Vass på en andra plats. Sen har de en ganska väl. Där bakom hittar vi Linköping. Så väljer Claesson att gå in på alternativet. Ska vi se om han lyckas hålla Linus Vass bakom sig. Ja, det gör han. Den var tajt, men det gick. Ska Linus Vass också in på alternativet, så kommer Kalle Bro och försöker på Anders Larsson att ta honom på utsidan. Men det är inte lätt att köra av någon i utsidan av en kurva. Så man försöker här då. Försöker hitta ett annat spår och ta honom på insidan. Och ger honom en liten tryckare istället. De kommer igång bägge två i alla fall. Claesson i ledning har ett varv på att köra. Med Linus Vass alldeles strax bakom. Om inget maskinellt hänger så tar han även 7 poängare här i det hitet. Och Kalle i alla fall passerat upp på en tredjeplats. Larsson är nere på en fjärde. Så glider han ut ganska bra där ute i Sandfållan. Kommer dock loss. Behåller sin tredjeplats, Kalle. Men Anders Larsson verkar få en tröttare bil. Och inte riktigt sådana skålar där. Claessons bil är det i alla fall inget fel på. Tar hem 7 poäng i det här hittet. Samlar däremot då är ju 18 poäng totalt. Men nu börjar det bli ganska tufft där. Det är några på 19, några på 18, några på 17. Så det är intensivt räknande för sekretariat och se vilka som går till finalen här så småningom. Kalle tar vi in på en tredje plats. Får upp då 11 poäng. Kan räcka till en C-final här. Får se. Anders Larsson kommer in på